Thomas Gustafsson, varmt tack för en väldigt inspirerande föreläsning här på Projektnäring. Tackar. För de som tyvärr inte kunde komma hit, varför är det här med psykologisk trygghet så viktigt? Alltså det visar sig att det spelar så stor roll för allt vi har att göra med team. Alltså hur vi utvecklas som team, hur vi känner att vi kan vara ärliga i hur vi är. Team med hög psykologisk trygghet känner att de är mindre stressade. Det finns så många positiva effekter, så det är väldigt grundläggande för allt sorts teamutveckling. Ja. Det låter så naturligt, men hur kommer det sig att vi är så dåliga på det? Det handlar nog mycket om rädsla ibland för den fasad man vill visa upp. Att man inte riktigt vill alltid vara ärlig. Man kanske kan vara rädd för konsekvenser av vad man är för ärlig. Okay, någon kommer att säga till mig om jag säger att jag kan inte det här, då får jag liksom smäll på fingrarna. Precis, precis. Och finns en sån kultur redan tidigare i en organisation, framförallt om det finns en bestraffningskultur på något vis, då blir det enormt svårt att få upp en psykologisk trygghet. Att få upp det här förstås, ja, det är klart det blir. Mm. Och det här höga tempot vi har i samhället nu, att allting ska gå så himla fort. Det måste ju också inverka ganska menligt. Absolut, det gör det ju. Och det är klart att har man en långsiktighet så blir det enklare med en psykologisk trygghet. Så det handlar ju mycket om att ledare måste förstå vilka knappar de ska trycka på för att få igång psykologisk trygghet eller få den att finnas överhuvudtaget. Ja, och förstå att den behövs överhuvudtaget. Precis, och förstå hur centralt det är. Ja. Varmt tack Thomas Gustafsson. Tackar.